Zeneca Beaming, den andra delen av seminariet ser en bredd för elit eller både och, idrott på barns villkor har precis avslutats. Vad är dina känslor så här direkt efteråt? Jättebra, det blev en fantastisk uppföljning på det första seminariet och idag tror jag deltagarna, de som var här och lyssnade den här tidiga morgonen, fick med sig hem en bra känsla av att hur man skulle kunna jobba också med det och titta på just barns perspektiv, inte vuxnas barns perspektiv. Det tycker jag är det viktigaste budskapet med här. Jättebra känsla med mig hem idag. Du har fullsmokat här idag, det var likadant på det första seminariet. Vad tror du att det är som gör att folk har ett sånt stort intresse för den här frågan? För att den är väldigt viktig. Dels pågår det en del elitsatsningar som jag är väldigt tveksam till. Men vi måste också fråga oss, vad är elitsatsningar? Är det när man börjar träna 4 gånger i veckan? 5 gånger i veckan? Är det när vi väljer ut barn och säger att du är bättre och du är sämre? Då slutar väldigt många barn att idrotta och det är ett problem. Jag är väldigt glad över att många kom hit, många olika idrotter, och att vi pratar om det. För det viktigaste är att vi pratar om de problem som finns när barn hoppar av en idrott. Varför gör de det? Vad tror du kan ge att man har den här typen av seminarier där man samlas och diskuterar? Jag tror att det är jätteviktigt. Jag tror att det är en förutsättning att göra någonting åt det. Att man överhuvudtaget diskuterar problemen. Och här kan det låta som att alla är överens om att det är självklart att ingen ska liksom sorteras ut eller så. Och riktigt så enkelt är det väl inte. Men att det pratas om det, att det kommer upp i diskussion. Det är klart att det är en grundförutsättning för att ändra på ett problem som finns. Emil Persson heter jag och jobbar till vardags på Svenska Innebandyförbundet. Som utvecklings- och landslagschef, vad nu det innebär. Men man kan säga att jag har hand om, eller ansvar för det som har med sporten att göra. Sen så kan de andra få hålla på med administration och tävling och det där. Men utveckla sporten är min grej, helt enkelt. Jag ska prata om egentligen en modell som vi har arbetat med sedan ungefär 2 år tillbaka. Eller försökt arbeta med. I inbjudan så står det om LTAD-modellen. Och det är en kanadensisk modell som vi har baserat väldigt mycket av vår modell på, kan man säga. Och som också, som tidigare nämnde, så vet att fotbollen har tittat på. Pratade med Gymnastikförbundet i fredags som också tittar på de här delarna. Så att det ska väl berätta egentligen om hur vi har tänkt inom innebandyn. Så sett. Nu kommer jag att försöka hinna med ganska många bilder på den tiden jag har fått. Normalt sett att prata om det här i 1,5 timme. Nu har jag fått 35 minuter i bästa fall. Så att ibland så kan det gå lite fort. Ni kanske kände att men det där hann jag inte riktigt med på. Alla kommer få en sån här skrift efteråt. Men av pedagogisk anledning så fick ni det inte innan, för då sitter ni lite grann så här när jag pratar. Så att alla får det efteråt. Så ni kan slappna av och behöver inte skriva så himla mycket. Sen kommer jag hålla till här borta, för jag måste trycka på knappen här för att bläddra bild. High tech det här. Jag ska börja lite bakgrund egentligen, varför vi tog fram den här modellen. Och jag, precis som många av er lyssnade på Thomas, jag var inte här när han var här, men jag känner honom så tidigare. Skåne är inte så stort, det är faktiskt min bästa väns morbror, så att vi har träffats på varandra tidigare. Så jag vet precis hur tydlig Thomas kan vara. Men vår bakgrund till det arbetet, det var behovet av en röd tråd i föreningar. Vi fick jättemycket frågor från föreningar. Hur ska vi träna våra 9-åringar? Vad ska vi göra med 11-åringarna? Hjälp oss? Så, vad är syftet? Vad ska vi göra? Och vi hade ingen plan. Så att det var liksom huvudgrejen. Men i det här arbetet så tog vi in de faktorerna som står här. Där framförallt Thomas pratade om selekteringsproblematiken. Vi har ett problem framförallt på tjejsidan, att man blir skadad på olika sätt. Korsbandsskador för tjejer och unga år. Ingen rolig statistik hos oss. Vi har för mycket ensidighet i träningen. För dålig allsidighet. Vad är en av faktorerna vi tog med oss? Kortsiktigt tänk tyckte vi existerade. Det vill säga vi tränade barn och ungdomar för nästa match. Inte längre än så. Vinna kuppen. Vinna serien. Thomas tog ett exempel senast att han nästan sa till en ledare som vann en kupp med ett ungdomslag att bara illa åt. Var det inte någonting åt det hållet här för mig? Och försöka, hur kan vi jobba annorlunda för att få in ett långsiktigt tänk? Inte bara säga det, utan verkligen göra det också. Dropout kommer jag nämna lite grann. Problem att ungdomar slutar med innebandy i vårt fall. Men idrott överhuvudtaget. Vad beror det på? Vad kan vi göra åt det? Men framförallt så måste vi nå ner med rätt kompetens på rätt nivå. Det vill säga
Vad ska en ideell föräldraledare göra med det här 9-årslaget? Eller 10-årslaget? Eller 11-årslaget? Det är ju det som är grejen. Vi kan ju stå här och prata hur mycket som helst på den här nivån. Men kommer vi inte ner på föreningsnivå så spelar det ingen roll. Och vi märker tidigare i våra tränarutbildningar att man skriker efter verktygen. Jag vill veta vad jag ska göra på träningen imorgon. Jag vill inte sitta här och uppfinna hjulet en gång till. Ge mig svaren. Ge mig sanningen. Så det har vi försökt att göra. Så det är lite grann bakgrunden kring det här. Jag har också sagt så här att vi självklart frågor, men eftersom jag vill hinna med det jag ska så kommer jag skjuta på och sen så kan vi ta frågorna mot slutet. En del av frågorna märker jag också att man får svar på efterhand som jag pratar. Så att, försök att anteckna eller kom ihåg. Idrotten vill har vi att förhålla oss till som medlem i Riksidrottsförbundet. Sen 2009 så har vi det här kravet också från staten att vi ska förhålla oss till ett barnrättsperspektiv, vad nu det innebär. Och pratar vi med Centrum för idrottsforskning så säger man att egentligen två saker till idrottsrörelsen. Betrakta barnrättsperspektivet som ett förhållningssätt, ingen regelbok. Och det är rätt viktigt att faktiskt inse. Och förverkliga innehållet i idrotten vill. Då är vi home safe, då är det inga problem. Men det är lite grann frågan, okej, gör vi det här då som står i idrotten vill? Och ja, det är en bra fråga. Barnkonventionen vet jag inte hur mycket ni känner till. Men det är egentligen en tillägg till de mänskliga rättigheterna för alla barn. Det vill säga varje människa som är upp till 18 år. Inom idrotten pratar vi om barn upp till 12 år. Men ur ett barnrättsperspektiv så är det faktiskt upp till 18 år. Och det är viktigt att komma ihåg. 41 sakartiklar om barns rättigheter, men det är framförallt fyra huvudprinciper som lyfts ut. Barns lika värde och rättigheter, att barnets bästa ska komma i främsta rummet, barns rätt till liv, överlevnad och utveckling och barns rätt att uttrycka sina åsikter. Det är liksom de huvudprinciperna. Och det kan vi ju fundera på inom idrotten då. Vad innebär det att barnets bästa ska komma i främsta rummet? Vad innebär det att barnets rätt att uttrycka sina åsikter? Hur mycket får man vara med och påverka? Och så vidare. Så att det här är jätteintressanta saker att diskutera onekligen. Men det är som sagt, det är ett förhållningssätt, ingen regelbok. När vi pratar barnperspektiv så pratar vi de här termerna, det vill säga samhällets barnperspektiv. Vad får man inte göra för, ska man säga, innan man har fyllt 18 år? Så, det finns ju lagar och regler som reglerar det där. Det är samhällets barnperspektiv. Men sen har vi ett vuxet barnperspektiv där vi tyvärr oftast hamnar när vi diskuterar de här frågorna. Vi har oftast väldigt svårt att komma ner på barns perspektiv. Vi kan ta ett exempel. Vi tog bort tabeller för alla barn under 12 år. För det är nog nästan 10 år sedan nu faktiskt. Det ansågs som en jättestor kontroversiell sak. Vi tog bort tävlingen, tyckte man. För att man insåg inte att vi tog inte bort tävlingsmomentet. Vi tog bara bort det vuxna perspektivet att sätta din tabell över ett år. Vilket barn skulle komma på det? Nu är det helt accepterat. Nu är det ingen som protesterar överhuvudtaget. Vi har hamnat i strukturer som inte riktigt är speciellt klokt om vi pratar om ett barns perspektiv. Faktiskt. Och det är på den nivån vi måste komma ner. Vi har innebandyn vill, precis som andra idrotter har versioner av idrotten vill. Och här bara ett litet utdrag vad vi har sagt att vi ska göra under ganska många år. Vi ska skapa ett livslångt intresse för idrott och innebandy. Vi ska ge alla som vill möjlighet att delta. Vi ska uppmuntra till allsidigt idrottande samt samarbeta med andra idrotter. Vi ska ta stor hänsyn till att ungdomar utvecklas och mognar olika fysiskt, mentalt och socialt. Det här ska en ideell föräldraledare jobba med. Ingen professor. Så. Det är ingen liten utmaning faktiskt. Anpassa verksamheten till barnets utveckling på alla plan. Det är ju ännu större. Så här har vi sagt att vi ska göra. Och i vår värld så kan man säga att idrotten vill och innebandyn vill. Det svarar på frågan lite grann vad. Men problemet är att om man inte får svar på varför, så får inte det här genomslagskraft. Det vill säga, varför ska jag göra så här? Vad får det för konsekvens om jag inte gör så? Och det pratade Thomas en del om kring selektering tidigare. Det innebär att i den här skriften så
så finns det jättemycket referenser. Vi har inte tyckt och känt en massa och förhållit oss till valda sanningar, utan vi har förhållit oss till det forskningen säger faktiskt, i mångt och mycket. Vi ska hoppa vidare. Det här är vår licenskurva. Detta är bara ett utdrag 2011. Och våra licenser ser ut ungefär så här varje år. Det här är tjejer och killar tillsammans. Vi har ungefär 75% killar som spelar innebandy, 25% tjejer. Alltså det här är hela Sverige. Totalt sett ungefär 124 000 individer som finns i vår licensierade verksamhet. De här, kan man säga, vi pikar ungefär 10 000 9-åringar, 10, 11 och 12-åringar. Det är ungefär 10 000 som spelar innebandy i Sverige. I organiserad form. Från det de fyller 13 år så av någon anledning bör de lägga av innebandyn. Och vi har alltid inom innebandyn pratat om att vi har växt så jättemycket. Men vi har aldrig insett att, men varför lyckas vi inte behålla dem då? Vad är det som händer på den här sidan egentligen? Och då kan vi prata om dropout. Sen vet vi ju inte om de väljer en annan idrott. Eller i en del fall blir tvingade att välja en annan idrott. Eller om de helt enkelt bara lägger av med idrott, vilket är en katastrof i så fall. Håller man på med andra idrott är helt okej. Men skulle vi ta ett exempel att det föds lika många barn varje år, vilket inte heller gör. Men om vi leker med tanken att vi åtminstone har 10 000 12-åringar som spelar innebandy varje år. Så följer vi den kullen framåt. Om man skulle dra ett utdrag här och säga att okej, när de är 20 då, hur många finns kvar? Då har vi tappat 75% av våra utövare. 75% av dem har slutat med innebandy. Och jag har svårt att tro, nu säger jag för att jag gillar innebandy. Jag har svårt att tro att 75% helt plötsligt tycker att innebandy är tråkigt. Jag tror inte det. Därmed är det sagt att en annan idrott kan vara roligare. Absolut, då håller jag på med det. Men frågan är, anpassar vi verksamheten för att faktiskt behålla de som skulle vilja fortsätta? De som bara vill träna en gång i veckan. Eller de som vill träna 5 gånger i veckan. Eller vad det nu kan vara. Och det är den frågan vi måste ställa oss. Och vi har också insett att om vi inte gör någonting så kommer vi att få samma resultat. Om vi inte gör någon förändring så kommer den licenskurvan att se ut exakt likadan i 10 år till. Och vi brukar ta oss själva som exempel utifrån att vi är 30 år gamla, eller unga, eller hur man nu ser på det. I förhållande till fotbollsförbundet kommer vi alltid vara unga, oavsett hur lång tid fram vi kommer. Så är det. Men vi har hamnat i samma fack som alla andra förbund. Vi var den fula ankungen som klev fram på alla fritidsgårdar och växte jättemycket. Vi bröt oss ur lite grann som snowboarden i alpina. Så. Det ska vara fokus på lek och spel och glädje och så vidare. Där har man inte sagt att fotbollen och hockeyn inte kör det. Eller handboll och basket eller vad det kan vara. Men det var ändå lite revolt. Men vi är precis som alla andra idrotter. Vi har passat in i familjen. Vi accepterade vad nu det innebär. Och det vi behöver ju tänka om och tänka nytt, helt enkelt. När vi då gör det här arbetet så har vi ju tittat ut i världen och ser, okej, hur gör andra nationer, vi har inte sett så mycket på andra innebandy nationer, för vi är bäst i världen. Så vi är lite oödmjuka och bara sådär. Så, de andra är inte bra. Men då har vi tittat på, som sagt, nationer, hur man har en modell där man faktiskt applicerar brett. Att alla förbund i det här landet ska applicera den här modellen. Punkt. Annars får ni inga pengar. Och då har vi fastnat för hur man gör i Kanada. Och då har man, som sagt, en modell man kallar för LTAD. Och det står för Long Term Athlete Development. Det är själva verktyget, modellen. Det handlar om det är att man försöker sätta idrottaren i centrum. Och det kan ju låta helt självklart att bygga en verksamhet utifrån de som faktiskt utövar verksamheten. Men det är inte alltid vi gör det. Vi hamnar ibland i konstiga tankar om att det där är smidigt rent administrativt. Ja, men då gör vi så. Och så vidare. Vi måste utgå ifrån de som faktiskt utövar idrotten. Och det har man försökt göra. Man baserade på idrottsvetenskap och erfarenheter från övriga delar av världen egentligen faktiskt. Så här har man faktiskt ordentligt förhållit sig till det som idrottsvetenskapen har sagt i många, många år. Och det är inga nya referenser. Det är referenser från 60-, 70-, 80-talet. Och Thomas har väl stått och sagt de här sakerna han sa här senast i åtminstone 10-15 års tid, tänkte jag. Så det är egentligen inga nya saker.
Men vi har en bransch, en verksamhet inom idrotten som har extremt svårt att förhålla sig till vad forskningen faktiskt säger. Det finns alldeles många valda sanningar. Och jag frågar mig ibland vilken annan verksamhet skulle förhålla sig på det sättet till forskning. Annars hänger man inte med om man inte gör det. Så att det man gör i Kanada, det är att man har en filosofi där en huvudmålsättning är att få så många som möjligt att hålla på med idrott så länge som möjligt. Den sekundära målsättningen är att vinna så många medaljer som möjligt på mästerskap. Inte tvärtom. Och det är jätteintressant. För det är precis så vi måste tänka. Jag kommer in på hur vi har tänkt det i vår modell. Som sagt, vi kan skapa jättefina planer, handlingsplaner och policydokument. Idrottsrörelsen är full med policydokument. Jag vet inte hur många vi har ens. Det finns policy för allt, mer eller mindre. Problemet är bara hur man ska förhålla sig till allt det där. Vi behöver en konkret plan som inte hamnar i en hylla, utan som implementeras rakt över, hela vägen. Det innebär att den här planen har fått konsekvenser för våra tränarutbildningar, vår tävlingsverksamhet, rubbet. Det måste det få. Det kan inte bli en sidosak, för då kommer det inte att göra tillräckligt stor skillnad för att göra någon förändring. Vi behöver förändra. Och när man förändrar någonting, då petar man inte och skrapar lite på ytan bara, för då blir det ingen förändring. Då bör man liksom titta på hela systemet. Och vi ska utgå från utövarna i centrum, vilket låter helt självklart. Men det är inte självklart idag. Tyvärr. Yes. Om vi då skulle titta på modellen, så är egentligen de här sex punkterna. Det är baserat på fysisk, emotionell och kognitiv utveckling hos barn och ungdomar. Här försöker man alltså i LTAD-modellen också titta på det som framförallt Thomas pratar om, fysisk mognad, men även de andra delarna, så emotionell och kognitiv mognad också. Och anpassa det utifrån utövaren. Hur långt har man kommit i sin mognad? Man får med motoriska idrottsspecifika färdigheter hos barn och ungdomar. Jag vet att förra gången så var det en diskussion där i alla fall basket var ganska tydlig med vad man tyckte bidragen på de yngre åldrarna skulle gå till. Jag kan absolut hålla med. Varför ska man spela innebandy när man är 6? Man borde hålla på med gymnastik. Vilket också de flesta gör. Men vi behöver också bli bättre på att jobba med det hos de utövare som bara vill spela innebandy. Jag har haft spelare, jag har själva tränare. Vunnit SM-guld, har haft spelare som har kunnat vinna SM-guld men som inte kan slå en kullerbytta. Visst, det går. Men när jag ska träna vederbörande i snabbhet och lite andra delar, det är som att försöka flytta runt på ett kylskåp. Det går liksom inte. Och det kommer att drabba vederbörande senare i livet också. Säkerställa ett program för träning, tävling och återhämtning finns med under hela karriären. Det här är faktiskt en modell som inte behöver antingen vara elit eller bredd eller motion. Utan det är alltid samma modell. Och för mig är det självklart. Att prata elit med 6-åringar, för mig är helt banalt. Det finns inte en 6-åring som skulle benämna sig själv som elit eller bredd eller vad det nu skulle vara. Jag håller på med idrott. Återigen, det är ett vuxet perspektiv. Bygger på svensk idrotts riktlinjer och värderingar, det vill säga det är ingenting nytt jämfört med det som står i varken idrotten vill eller innebandyn vill. Men vår modell svarar på varför ska vi göra så här och framförallt hur, när vi sen kommer ner i nästa steg kring verktygen för barn- och ungdomsledare. Och huvudmålsättningen är livslångt idrottande, och det är inget politiskt skitsnack. Det är verkligen inte det, utan det är huvudmålsättningen. Vi ser våra elitidrottare som en biprodukt av systemet, inte en huvudprodukt. Och det kan ju låta lite kaxigt då. Vi vet att vi är världsmästare. Ja, då är det ju lätt att förhålla sig på det sättet kanske. Men det är verkligen så. Och jag blir förvånad varje gång jag ser både föreningar, men även förbund, men framförallt föreningar som bara kör copy-paste på det man gjort i 30 år. Och framförallt utifrån det Thomas pratade om sist, att man missar idag, vad sa han, 40% av alla potentiella talanger. Om nu syftet är att få fram de här elitidrottarna, så är det ingen som vågar göra någonting nytt. Alla gör ju samma sak. Och det är för mig jätteförvånande. Här är vår färgmodell. Där vi försöker liksom få in allt, och bara genom att se modellen så ska man få en känsla för vad det handlar om. Och det är de här tre nivåerna som är de absolut viktigaste. Och där har vi också på blå nivå idag, i dagsläget, flest antal utövare i det här fallet. Det finns en liten titel på varje nivå.
Och det är för att någonstans beskriva vad är fokuset för ledaren på den här nivån. Här står ju ingenting om att tävla här. Det kommer upp där på svart och guld här. Men det är klart att vi tävlar även här. Det är ju det idrotten bygger på. Men för ledaren ska inte det vara huvudfokuset. Huvudfokuset är att träna och utveckla färdigheter hos de här utövarna. Det vill säga det handlar om att utveckla idrottare. Sen har vi dratt en gräns för 16 år och det har ganska mycket att göra med skolsystemet faktiskt. Det vill säga när man kommer upp till 15-16 år, då är man också hyfsat mogen i alla fall att kunna välja. Nu vill jag faktiskt bli bäst på den här idrotten. Vad ska jag göra då? Jo, väljer jag det här spåret. Det vill säga jag söker in på ett idrottsgymnasium eller något liknande. Men innan dess finns det i vårt sätt att se på det ingen som helst anledning att välja idrott. Det finns det inte. Vi kommer aldrig kunna peka på någon här som vi vet kommer att vara där borta. Framförallt inte i guldtriangeln, det vill säga våra landslagsspelare eller våra elitspelare. De som kommer att vara där är de som själva väljer att vara där. De andra kommer att droppa av längs vägen, även om vi försöker peka på dem. Det finns hur mycket forskning som helst om det. Inom respektive nivå, det här är kronologisk ålder, det vill säga hur gammal jag är. Men inom respektive nivå, framförallt på blå men definitivt på röd, så försöker man att titta på just det här med utvecklingsålder. Hur långt har jag kommit i min mognad? Det vill säga, sen kan man välja bredd, gå tillbaka in till elittävlingsdelen. Men man kan också välja motionsdelen. Men återigen, huvudmålsättningen är livslångt idrottande. Det är det som står överst. Det står inte VM-guld där uppe. Eller elitaktiva. Och så är det. Så måste det vara. Titta på klockan så att jag håller tiden. Sen har vi då utvecklat material på respektive nivå. Jag kommer inte gå igenom jättemycket. Jag kommer tillbaka lite grann till det pedagogiska verktyget vi har valt. Det här är vår egen lilla Svensson-modell. Så man kan säga att vår utvecklingsmodell består av den förra färgmodellen och den här. Ni som känner till Maslows behovstrappa, ni vet att man måste uppfylla liksom, flesta behoven på den här nivån. Jag kan ta nästa steg och det är lite grann samma sak här. Den här använder vi oavsett om vi pratar barn och ungdom eller om vi pratar landslagsnivå. Och plattformen, det står för organisatoriska saker egentligen. Det kan vara träningsförhållande. I den här stan så är det väldigt populärt att prata om anläggningstillgången. Har jag märkt som inflyttad skåning. Sen så tycker jag det är ett lite enkelt sätt att komma ifrån problematiken. Det är inte hela sanningen. Varför inte Stockholm har fått fram landslagsspelare? Men det är en annan diskussion som vi kan ta en annan gång. Kultur, ekonomi och förening. Alltså föreningsutveckling. Jätteviktigt. Har man inte en stabil förening så kan inte ledare och spelare utvecklas på ett bra sätt. Sen pratar vi spelarutveckling på de andra fem nivåerna. Det vill säga människan är individuella, kan även vara grupprelaterade, mentala förmågor och färdigheter. Sen atleten är fysiska, innebandyspelaren, det är individuella tekniska och taktiska färdigheter, alltså innebandydelen i det här. Spelsystemet är vår lagidrottstaktik och spetskompetens. Och det är viktigt att komma ihåg att vi måste börja här nere. Vi kan inte börja där uppe. Utan vi måste bygga människor och atleter först. Innan vi börjar prata spelsystem. Jag kan träna ett 11-årslag till att vinna serien genom att införa ett spelsystem. Inga som helst problem. Problemet blir senare när jag inte utvecklat de här sakerna. Då får det konsekvenser på olika sätt. Kommer komma tillbaka till den. 10 nyckelfaktorer. Det är egentligen själva faktan kan man säga som det här bygger på, som vi har tagit hänsyn till. Allting finns i dokumentet så att jag kommer gå igenom dem ganska snabbt så att ni får en känsla för vad det handlar om. Så får ni själva läsa på lite sen. Det är i alla fall, första är 10-årsregeln. Och det handlar om att om jag vill bli duktig på någonting så krävs det tid. Man brukar prata om 10 000 timmar och så vidare. Det krävs tid om jag ska bli duktig i idrott eller vad det än är för någonting. Och det måste vi ha med. Problemet är bara att vi tror att vi kan organisera alla de timmarna. Det kan vi inte. Det är en väldigt liten del som ska vara organiserad. Väldigt mycket del som ska vara spontant och tyvärr även i skolan. Vilket vi också missar. Och det är klart att då får vi ett problem om vi tror att vi ska organisera allt och vi märker att vi har inte anläggningar som klarar det. Men det är fel väg att gå. De som blir bäst väljer sin egen väg ändå. De hittar sättet att träna på.
Fysisk grund, jag var inne på motoriska färdigheter tidigare, att utveckla sådana saker i rätt tid. Utvecklingsålder refererar till hur jag utvecklas, framförallt den fysiska delen, hur jag växer. Utifrån det kan vi skapa träningsprogram när det är extra gynnsamt att träna styrka eller kondition eller vad den kan vara. Och den perioden och de fönstren, de infaller olika för olika individer. Och det måste vi ta hänsyn till. Det innebär att försöka få någon att pika när de är 13, det är helt omöjligt. För att vi vet inte, de är inte färdigutvecklade. Det är man när man är 16 eller 18. Då kan vi börja prata om att liksom finjustera, börja pika inom idrotten. Så 20 plus man ord. Fysisk kognitiv emotionell utveckling, där kopplar vi upp hela människan. Det är lätt att vi pratar fysik när vi pratar idrott, men här pratar vi även mentala delar framförallt. Periodisering finns väldigt lite på barn- och ungdomsidrott. Problemet, eller det vi gör fel oftast, är att vi backar ner träningsprogram för vuxna och så testar vi det på barn och ungdomar. Det funkar inte. Men det refererar framförallt till träningsbarheten här borta, hur jag växer. Och då kan jag titta på vad jag ska träna. Tävlingsplaneringen är väl den som oftast blir en het diskussion när man pratar om det här. Hur mycket ska jag tävla och på vilket sätt ska jag tävla och så vidare. Vi resonerar så här att varje individ har rätt till tävling på sin nivå. Det innebär att så jämna tävlingar som möjligt utvecklar idrottaren. Det finns ingen som blir bra av att vinna med 20-0 eller förlora med 20-0. Utan så jämna tävlingar som möjligt. Så vi har lite, kan man säga, försök på gång kring det här. Också så att vi har en tendens att dela in efter när man är född. Vilket inte heller behöver absolut stämma i en lagidrott. Så det finns också försök att bryta av de här, kan man säga, konstiga reglerna som finns kring att tävla på olika nivåer. Medveten utveckling handlar om lärande. Vad ska jag göra på de här 10 000 timmarna? Vilken miljö ska jag befinna mig i för att lära mig på bästa sätt att utvecklas? Den kommer jag tillbaka till. Och kontinuerlig utveckling handlar om att det kan dyka upp nya saker inom forskning eller andra idrotter som vi ta hänsyn till och justera. Så det ska inte vara ett stängt dokument eller en stängd modell. Det var faktor 9, den här. Nu är jag inne på näst sista bilden. Håller jag nästan tiden också. Ja, bra. Nu ska vi se om ni förstår den här. Vi har tagit den här triangeln som vi är inne på. Plattformen har vi tagit bort föreningsutveckling. Och så har vi bara spelarutvecklingsdelar. Sen har vi vår färgmodell. De två tillsammans svarar på när ska jag träna och utveckla rätt kunskap och färdigheter. Alltså det vill säga, vad är det för saker och ting som är kopplat till människan, atleten, som jag behöver lära mig? Och när ska jag göra det? Det innebär att vi får den här typen av trianglar. Det vill säga, på grön nivå 6-9 år så är det människan, atleten och innebandy. Likadant på blå. På röd nivå då pratar vi spelsystem för första gången. Innan dess absolut inte. Det innebär att då kommer vi få pedagogiska verktyg på det här sättet. Nu ska jag försöka förklara vad det här är. Vi tänker så här. Om vi tänker en, vi kan ta Kalle här. Eller kan vi ta en landslagsspelare här. Tänker vi att den här duktiga innebandyspelaren eller idrottarna överhuvudtaget behöver utveckla vissa färdigheter på olika nivåer. Och då vi tänkt det som ett pussel som ledaren ska lägga. Där varje pusselbit är utvecklingsmål. Det vill säga, på människan finns det ett visst antal utvecklingsmål. På atleten finns ett visst antal innebandyspelare och så vidare. Så att om jag nu då hade varit föräldraledare på grön nivå för 7-åringar och jag hade fått det här spelarkortet i min hand och sagt, här har du alla pusselbitarna som du ska utveckla och lägga. Det här hade nog slutat. Det hade blivit too much. Men därför har vi skapat ett grönt, ett blått och ett rött. Det här är lite mer hanterbart. Så det här, de här pusselbitarna ska man jobba med som ledare. Och vad innebär de pusselbit? Jo, när du går en utbildning hos oss så går du en grön utbildning eller en blå eller en röd. Det vill säga, jag går en utbildning som är anpassad för att vara ledare för 6-9-åringar. Då får jag det här materialet med ett material av varje pusselbit är, kan man säga, ett A4 där det finns en målsättning som spelaren ska nå. Det finns hänvisning till övningar som jag kan använda för att träna de här färdigheterna. Det innebär att jag kan gå till en match
och säga att på den här matchen så ska ni fem jobba med den här pusselbiten eller den här pusselbiten. Likadant på träning. Vi har en diskussion om nivåindelning som jag tycker har blivit tyvärr lite så här smutsad i kanten, tänkte jag säga. Det är lite grann tabu. Men det är för att man inte har förstått hur man ska göra det. Att cementera grupper på olika sätt, det är förödande om vi pratar motivationsteorier och att folk slutar. Det ska man inte göra. Däremot så kan man här nivåindela på träningen där man har ena träningen och ena veckan en grupp som jobbar med de här pusselbitarna. Men nästa gång så är det helt andra individer som behöver utveckla den här pusselbiten. Och då skiftar man helt till en grupp. Det är vårt sätt att prata om nivåindelning. Så här har ni det pedagogiska liksom, ner på föreningsnivå utifrån en modell. Det finns massvis med material kring det här. Men det kan inte ni få här idag, tyvärr. Då får ni gå över utbildningar så får ni det. Yes, nu höll jag nu faktiskt till och med tiden. Så att, ska vi köra lite frågor ifall det har varit några oklarheter kring det här. Jag hoppas att ni har förstått vad jag har sagt trots min skånska. Jag gör så här, jag springer med mikrofonen om det är någon som vill ha, ställa några frågor. Passa på. Nu när ni är ensam tid med Emil. Ja. När gick tabellerna upp för första gången? Från och med 13 år. Vad var det som hände där vid 12-13 när kurvan gick ner? Har ni vänt det nu och genom hur? Nej, vi har inte vänt den ännu. Vi har precis börjat jobba med det här och det är intressant när vi frågar kanadensarna om liksom, ge oss lite tips. Så. Vi pratade en hel del med kanadensiska volleybollförbundet eftersom de var första lagidrott att applicera det här. Och då har de hållit på ungefär 5 år. Och då vill vi veta, behöver vi göra om samma misstag som ni gjorde? Alltså, hur implementerar man det här? Ge oss lite tips och hur har ni utvärderat och, ja, de här frågorna. Och då sa de, kom tillbaka om 10 år. Då vet vi. Så att det är väldigt långsiktigt. Det är det. Hej. Christer Karlsson, Skånidrotten, nämner att senaste forskningen säger emot 10 000 timmars regeln. Har du någonting på det här 10 år? Vad är det som säger emot? Jag menar att det behövdes ofantligt mycket tid. Nej, kvalitet snarare. Ja, det är jättebra att ta upp det exemplet. Problemet är ju vad vi gör på den här organiserade tiden. Alltså faktor 8 är vår om lärandet. Det vill säga, vad gör vi faktiskt på träningen? Jag ska inte prata jättelånga historier, men vi kan titta på forskning som tittar på om vi har en träning på 50 minuter för ett ungdomslag. Så har de gått in och tittat på, om vi tar innebandy, hur många gånger får spelaren röra bollen? Hur mycket står spelaren stilla jämfört med att vara i rörelse? Alltså hur mycket är man aktiv på 50 minuter? Och vi pratar om tider på mellan 10 minuter och 15 minuter som är faktiskt aktiv på träningen. Och det är det som är problemet, vad vi gör på träningen. Vi kan gå ner och titta på en fotboll eller innebandyträning och se hur många timmar de står stilla vid en kon och väntar på att få bollen. Bara det är ju helt uppåt väggarna. Och då kan vi ifrågasätta timmarna, för då räcker det inte med 10 000 timmar. Då behöver vi mer i det fallet, faktiskt. Henrik Hedberg, Stockholms idrottsförbund. Finns det andra länder som har tagit vid LTAD-modellen och finns det andra idrotter i Sverige som jobbar utifrån den här modellen? Andra länder, England, Sydafrika, USA, vissa idrotter kan man säga. Samtidigt är det inget nytt, alltså det är bara att kanadensarna har paketerat det. Man säger så. Mycket influenser från Östeuropa tidigare kring träning och Australien inför deras OS-satsning 2000. Så att det finns mycket runt om i världen som man liksom har paketerat. Andra idrotter i Sverige, fotbollen nämndes tidigare, volleyboll. Gymnastik träffade jag senast i fredags och diskuterade de här frågorna. Vi diskuterade om man kunde pika som svensk gymnast när man är 25. Går det? Och internationellt och så vidare. Jätteintressant. Jag glömmer säkert någon. Men det är några i alla fall. Simning. Simning också, ja. Handboll också.
för den handboll här. Nej. Emil, om, när jag läst en del på nätet inför det här så är det många, framförallt föräldrar, som tycker att barnen, de ska väl få träna lite elitsatsning, det gör väl ingen skada. Det här är lite flummigt det här, att hålla på med barns utveckling och sånt. Det är det inte tävlingen som är kärnan i idrotten? Jo, det är kärnan i idrotten. Men som jag sa tidigare så finns det inga, alltså ett barn skulle aldrig komma på att benämna sig själv som elit. Barn håller på med idrott för att det är roligt. Och det, någonstans jag brottas med den här tanken just när vi pratar 10 000 timmar, så vi kan ha barn som vill idrotta varje dag. Och vi är byggda för att idrotta varje dag. Det är alla ni som sitter här inne också, även om vi kanske inte gör det. Så det är helt naturligt att idrotta mycket, men det måste vara allsidigt. Och det är det som är problemet oftast. Och sen det här problemet med hur vi tror att vi nivåindelar, vilket får istället konsekvenser att man lägger av. För på de lägre nivåerna så är det sociala saker som är jätteviktiga. Och det får förödande konsekvenser om vi börjar separera individer för att de, hur man nu kan tro att en femåring är före i utvecklingen, det är inte svårt att förstå. Men ja, så är det kanske. Jenny Strömstedt skrev på sin blogg att hennes femåriga barn hade blivit bänkat på fotbollsmatchen för att de skulle toppa laget i slutet. Det är en modell som inte håller riktigt, enligt dig. Nej. Alltså, du svarar ju på den själv. Så ja. Att det... Jag la upp det. Ja. En smash. Det kan man, det kan man ju säga. Ja. Ja, så är det ju. Så är det ju. Ja, det är två frågor egentligen. Dels hur RF ställer sig till den här modellen, LTAD-modellen. Man rekommenderar den eller så vidare. Nummer två är den här tankologiska åldersanpassade träning. Hur skiljer den sig från LTAD-modellen? På fråga ett så vet jag att RF rekommenderar andra idrotter som funderar kring i de här banorna att prata med oss idrotter som har tittat på det. Sen har RF svårigheten att peka med handen och säga att ni ska göra så här, för vi vet att det är vi SF som vi bestämmer själva. Så där finns ju en inbyggd problematik. Åldersanpassad träning, det är exakt LTAD utifrån träningsbarheten. Så det är rakt upp och ner. Det är samma sak. Ska vi ta sista frågan till Emil och sen så välkomnar vi panelen. Ja, Leif Karlsson och fotboll. Hur ser du på allsidig träning inom en och samma klubb jämfört med att prova på många olika idrotter? Det behöver inte vara negativt utifrån att vi kan ha, om vi tar fotboll till exempel, vi kan ha killar och tjejer som bara vill hålla på med fotboll. Då kan vi inte tvinga dem att hålla på med andra idrotter. Men då måste vi ju ta ansvar för att de får allsidigheten. Men däremot har jag svårt att se att vi har så många sådana individer som faktiskt inte vill prova någonting annat alls. Och det kan jag väl, om man nu ska passa tillbaka till de här stora alliansföreningarna som finns i den här stan. Det var det första tanken slog mig som inflyttad skåning, att i era alliansföreningar har ni ju extremt många idrotter under samma paraply. Borde vara hur enkelt som helst att skapa idrottsskolor eller idrottsaktiviteter liksom, där man bara hoppar runt på lite olika. Så. Perfekt. Kör första applåd. Ja, vad trevligt. Vi ska göra så att jag välkomnar Peter Landström från Svenska fotbollsförbundet som ansvarar bland annat idrottslyftet och för kontakt med klubbarna och spelutveckling och utveckling i föreningarna. Och Kåge Stoppel som är junioransvarig för Djurgården Hockey. Varsågoda. Vad är första reflektionen, Kåge? Vi får hålla den ganska nära. Första reflektionen är väl inledningen från fritidsborgarrådet. Det känns lite som att idrotten är någon spännande sekt där det händer massa konstiga saker. Jag har alltid hävdat att idrotten är en direkt spegelbild av samhället i stort. Och det tror jag att jag kan bekräfta på ett tydligt sätt också. Hur menar du då?
Nej, men problemet är, och det har fått bekräftat genom att jag har en fru som jobbar som lärare, att i konkurrenstider som det är, idrotten konkurrerar med varandra med dåliga resurser, brist på ledare och ledarskap. Samma sak är i skolan, att man vill ha, idag är det väldigt viktigt att ha individuella utbildningsplaner och så vidare, och det låter jättefint, men det kräver också resurser, och det finns varken i idrotten eller i skolan. Och de som får stryka på foten då, det är inte de som är högst upp, utan det är de som är längst ner. Menar du att det är idag svårt att ha den bredden i en förening som ser individerna fullt ut? Ja, definitivt. Tittar man på skolan, de som är i behov av särskilt stöd får sällan särskilt stöd. Idrotten som är, Peter var inne på det, de som är längst upp, de har hittat sin egen väg och klarar sig alltid att ta sig framåt. Och har oftast uppbackningen och stödet att ta sig framåt. I skolans värld, är man inte nöjd, då byter man skola. Det är sällan de som inte har möjligheterna och ligger längst bak som byter skola. Idrotten är lite samma sak. Är man i toppen så hittar man alltid nya vägar. Men de som hamnar längst bak får sällan stödet att fortsätta utvecklingen. Peter, hur ser du ut hos er? Upplever du att ni har tillräckligt stöd inom fotbollen för att kunna se varje barn och lyfta deras perspektiv? Till att börja med så tror jag att man i så fall måste titta på hur vår verksamhet ser ut. Att det är ideella ledare som finns ute i våra föreningar och som har, det är tidsbrist och så vidare. Men sen givetvis, vi har en modell nu, ny spelarutbildningsplan som vi försöker lansera som är ganska så lik den som innebandyn just presenterade. Vi jobbar med tränarutbildning, vi jobbar med föreningsutveckling, så vi gör väl allt möjligt för att försöka och säkerställa det här med att kunskapen ändå är så hög som möjligt. Hur mycket får man med barns perspektiv inom idrotten, upplever du, kontra vuxnas barnperspektiv? Ja, alltså, vi jobbar ju med det givetvis i tränarutbildningen och även i spelarutbildningsplanen. Så i våran fotbollens spelarlek och lär så pratar vi just om att barn ska ha roligt, att det ska utgå från deras perspektiv och deras utvecklingsnivå och så vidare. Sen så hoppas man ju bara, det som är det viktiga är givetvis att det blir verkstad ända ut i. Men det ska inte göra mig rolig på innebandyns bekostnad, men jag hörde att det var en från RF som berättade att när småtjejerna började hade innebandyträning, och så var det någon som frågade, jaha, vad gjorde ni på innebandyträning idag? Jo, vet du vad, vi tog klubborna och så lekte vi häst. Och det är ju barnperspektivet då, som vi vuxna sällan tänker på, att det skulle man kunna göra med innebandyklubborna på innebandyträningen. Menar du att det var en konstruktiv och bra sak, eller? Nej, det var ett barns sätt att se hur man kan leka med en innebandyklubba. Inte helt givet att man ska spela boll med den. Och det är det som är barnperspektivet, och det är det vi lite oftare måste försöka att förstå vad det betyder. Mm. För man skulle kunna säga det som att det är lika mycket värt ur folkhälsoperspektiv och för barns utveckling att leka häst som att spela. Absolut, och så småningom så spelar de säkert innebandy också. Antagligen. Kåge, när vi pratade lite inför så du berättade att du tyckte att det saknas resurser, att en av breddidrotternas stora utmaningar är att få halvtider och istid för ungdomarna. Ja, och kanske inte bara klubbarna, utan framförallt, jag kan se, nu är inte jag lastgammal, men jag kan se min egen barndom, och den här spontanidrotten, den var ju så extremt stor då. Det fanns alltid uppspolade grusplaner, fanns fotbollsplaner överallt man kunde komma till. Idag försöker vi någonstans, genom att den delen har försvunnit, så försöker vi klubbar att ersätta den med organiserad spontanidrott. Och det som jag ser, nu har jag under mina 23 år i Djurgården, varav 10 år där jag har haft ganska tät kontakt med många breddföreningarna, sett att
det är så få som vill vara breddförening. Man säger att man är breddförening, men i slutändan så handlar det om någonstans att överleva. Och idag ser man att överleva, det är att ha någon form av elitinriktning. Vilket ansvar har klubbarna i det här att inte bara bli en elitförening? De har ett jättestort ansvar, men problematiken är att man återigen konkurrerar om barnen, att få dem att välja idrotter. För hur än det finns det inga barn så finns det ingen idrott. Men menar du att barnen hellre vill vara med i en elitförening än att leka och spela? Nej, inte det stora hela, men återigen, och det, då kommer vi tillbaka till att titta på skolor. Det är inte elitskolorna som får slå igen, utan vilka skolor får slå igen? Jo, det är de som med barn med kanske där det är tät invandrarbakgrund och så vidare som har tuffa resurser, och därför tittar man och sneglar hela tiden mot eliten, för det är någonstans, då är man någonting. Jag tror att det finns jättemånga barn som vill spela hockey bara 2-3 gånger i veckan, men tyvärr så anpassar man det efter de som vill spela 4 eller 5 gånger. Man kan inte hitta båda vägarna, där är man väldigt dålig. Ska man titta, om jag bara bryter in i skolexemplet, så statistiken nu visar att skolor med hög invandrartäthet ofta, eller unga med invandrarbakgrund ofta söker sig till friskolor och där har högre betyg än i de kommunala skolorna, så att det går inte att dra riktigt den gränsen heller. Nej, förvisso inte, men det man kan tydligt se i skolorna då, att man försöker hela tiden nischa sig för att sticka ut. Och det kan jag känna lite inom idrotten också. Jag har ändå haft, dels jag jobbar idag i en så kallad elitförening, men jag har också barn i en breddförening. Och det går åt samma håll där, att man vill vara så högt upp i seriesystemet så man glömmer bort vad den stora massan vill. Du berättade inför också där kring dina barn att när de inte får istid så blir det ofta fysträning, så att de ändå tränar många gånger i veckan. Precis, det handlar mer om att samvetet ska fylla kalendern på dagar i veckan än vad man gör på träningarna. Tränar man samvete? Ja, lite. Kåge, du, eller inte Peter, du sa också att en oro som du hade var att unga tränar så väldigt mycket. Nej, det är helt fel. Eller? Många tränar för lite. Alltså, man måste hålla isär vad det handlar om, för att organiserad träning, ja, där kan det bli alldeles för mycket, men vi har ju varit inne på det många gånger. Det som är ju att barn vill och ska röra på sig. Sen så vet vi ju till exempel från många studier att de som blir väldigt bra till exempel i en idrott, i fotboll eller många andra idrotter, så är det ju så att de givetvis i vårat fall då spelar väldigt mycket fotboll. Men vi har ju, när vi tog fram vår spelarutbildningsplan så hade vi en forskare från England, Mark Williams, som kom och hjälpte oss och hade en föreläsning. Och han beskrev ju det här, och jag har hört det vid flera tillfällen, att man tittar på 16-åringar i fotbollsverksamheten i England, så av 18 timmar i veckans träning så är det bara 4 som är organiserad. 9 timmar spontan fotboll, 5 timmar egen träning. Så att, och det är därför som många av fotbollens duktiga fotbollsspelare kommer, eller framförallt landslagsspelare, kommer ifrån små och medelstora föreningar. Där man i princip bor vid fotbollsplanen. Det är nästan så att den organiserade träningen blir bara ett avbrott i allt fotbollsspel man håller på med. Zlatan är väl ett sånt lysande exempel som brukar lyftas fram? Ja, det är lätt att lyfta fram honom. Men han var ju givetvis en sån som spelade fotboll jämt. På skolan och med kompisarna före och efter skolan, och även då givetvis med sin förening. Mm. Men just att det var kul och fick sätta gränserna själv. Ja, oerhört viktigt just att testa med kompisarna, vara ute och lira, testa nya finter, sånt man har sett på tv eller när man väg och tittar, och sen hoppa och jobba med det själv. Mm. Och liksom även där systematiskt faktiskt på ett sätt att försöka hela tiden att bli bättre. Mm. Hur mycket tid finns det för den spontana idrotten idag? Om vi ska hålla oss här i Stockholm så är det ju så att det är lite både och. Alltså det är nu att vi bygger konstgräsplaner är ju otroligt viktigt just för att även ska kunna hålla på och spela fotboll vid sidan om organiserad träning. Det är oerhört viktigt. Men samtidigt vet vi det. Jag har suttit i en grupp just på förbundet där vi har tittat på de stora städerna i Sverige. Och när det gäller just Stockholm så är vi långt efter när det gäller anläggningen.
Men, och de föreningarna då som har en mer elitverksamhet och som tar mycket av tiderna på planerna, behöver man all den tiden eller skulle man kunna dela med sig lite mer till fler? Ja, alltså, jag tror inte att det är elitföreningarnas problem, utan det gäller att skapa tider så att så alla de som vill spela fotboll har den möjligheten. Elitföreningen ska givetvis ha tider så att deras killar och tjejer kan spela så mycket som det bara går. Men det är ju om vi jämför till exempel med Göteborg utifrån ett nyckeltal vi har när man ska bygga en konstgräsplan. Så bara i Stockholms stad så saknar vi 50 konstgräsplaner när man i Göteborg i princip den här mandatperioden har full täckning. Man har ju ändå ett visst mån resurser och använder en viss mån tid. KG, hur är det för er i hockeyn? Vad är era elitsatsningar och det juniorprogrammet som du är ansvarig för? Hur många av de tiderna ni har så att säga skulle kunna bli tillgängliga för fler? Eller är det ett behov som att träna så mycket som ni gör? Ja, på det jag ansvarar för i slutändan är juniorverksamheten och också skolverksamheten. Och där är ju faktiskt ett antal av de här timmarna vi tränar, det är ju skoltid, det vill säga utbildningstid enligt läroplan. Så att vi nog idag en rätt stor brist av istider för att bedriva en konkurrerande verksamhet med, i det här fallet, övriga klubbar och hockeygymnasier runt om i Sverige. Så där finns det, och där håller jag med att det är liksom elitidrottens tider, det är den vi inte problemet är, utan att möjliggöra tillgången för spontanidrott tror jag är den absolut viktigaste. Och ändra ett beteende som jag ser. Förr i tiden så pratade man om att de som inte höll på med idrotten hamnade i fel, med fel saker. Idag är det ju ett stort hälsoproblem. Genom att alla idag är så enormt stillasittande. Jag kan bara se på mina egna barn som ändå då tränar mycket, men när de inte tränar så är de enormt stillasittande. Det är ingenting spontant. Mm. En del av den forskningen som Thomas la fram förra gången också, men som inte kom in så mycket på, handlade just om att unga som upplever att man utsätts för att man placeras i ett B-lag eller att man inte får så mycket speltid eller väljs ut, att man slutar helt och får en negativ inställning till idrotten generellt. Hur tänker ni kring den utmaningen? Det är lite samma kurva som innebandyförbundet visar, att många slutar där vid 12-13 års ålder. Absolut, och det som jag tycker är lite oroande, det är väl att jag vet, i svensk hockey så är väl vi framme på 6.0 vad det gäller såna här material och så vidare. Men det som man glömmer om man tittar på utbildningar och sånt, utbildning vad det gäller ledarskap är ju minimalt. Man pratar en massa fysik och anatomi och med mera, men ledarskapet finns inte. Så upplever du att är det ett ledarproblem, att ledarskapet brister i många idrottsföreningar? Ja, för att det är otroligt krävande och det krävs mycket kompetens att vara ledare idag. Och tittar man då, som vi säger, i breddidrotten där det kanske krävs ett extra stort ledarskap, vilka är ledare där? Ja, det är föräldrar utan utbildning. Så egentligen borde det vara omvänt, att ju yngre barnen är, desto gedignare utbildning ska man ha. Och där tycker jag också att det är ett stort problem idag. Men hur jobbar ni med att ge utbildning då till föräldrar och ledare och ideellt aktiva? Nu har ju vi den fördelen eller ambitionen att vi inte ska ha föräldrar tränare, utan vi ska utbilda ledare. Och dels så får ju de gå igenom förbundets utbildningar, men så har vi också interna utbildningar där vi jobbar med de sakerna. Men återigen, Djurgården hockey i sammanhanget är en otroligt liten del av stora hockeyn som finns i Stockholm. Såklart, men jag kan tänka mig att många sneglar och tittar på er som en av de större föreningarna, och att det ni gör blir ganska vägledande och trendsättande också hur de mindre klubbarna väljer att agera. Absolut, och vi har väl haft också, men det är i slutändan resursbaserat, en ambition att vara ute och hjälpa till i breddföreningarna och förmedla våran kunskap och vårat sätt att se på hockey. Men idag är det väldigt tufft
För väldigt många klubbar idag är ihåliga som organisation. Man saknar ledare, man saknar resurser och så vidare. Men det kan väl inte bli lättare genom att säga att föräldrarna inte ska vara tränare utan att försöka anställa? Absolut inte, men det handlar om det är att hjälpa dem att få den utbildningen och den hjälp de behöver för att vara ledare, för det är svårt. Mm. Peter, i fotbollen, hur mycket barnkonvention finns det i medvetandet hos era tränare och i föreningarna? Ja, alltså i medvetandet sen i föreningarna, det är jättesvårt att säga. Vi har ju försökt under massor med år att trycka på våran fotbollen, spela, lek och lär, som är ju fotbollens idrotten vill. Sen är det ett hårt arbete att få det ända ut i grenarna, ända längst ner i föreningarna. Det är en grannlaga uppgift. Men alltså barnrättsperspektivet är ju en av våra grundbultar nu i våran spelarutbildningsplan, som ju påminner jättemycket om innebandyns. Och vi har pratat om att vara två grundbultar, och det handlar om barnrättsperspektivet och lärandet. Mm. Och då utgår vi givetvis från barnet och hur barn är och olika utvecklingsperioder och så vidare. Och att vi pratar väldigt mycket om passion. Vi ska säga så att Johan Falby som sitter här, han är en av dem som var med i den gruppen och tror jag var en av de som pratar mycket om att det vi via motivation skapa passion, att få de som älskar fotboll och älskar idrott, det är en av våra viktigaste uppgifter. Men att få ut det är ju en gigantisk utbildningsinsats givetvis, men just den passionen, är inte det som gör att det ofta är föräldrar som blir lite för engagerade och pressar sina barn att vinna? Jo, men det är då tror jag så att man kan ta bort passionen. Alltså passionen, det är någonting som kommer inifrån, och ingen idrottare som inte tycker att det är jätteroligt, att det är det roligaste som finns att idrotta. Det är det som är den här passionen, och den får man genom att man har en tränare med bra kunskap som har en bra... Det här med ledarskapet är oerhört viktigt. Mm. Alltså att man ser människan. Först människan, sen idrottare. Efter debattartikeln som publicerades i Dagens Nyheter i februari, där ett gäng forskare och ledande experter tyckte att föreningarna måste sluta med elitsatsningar mot barn, så skrev också Magnus Hedman att han hade varit med om att i hans barns fotbollsklubb så var det ett barn som slutade spela efter att föräldrarna hade jagat på från sidhalvan, och barnet sa att jag gjorde som tränaren sa, jag skulle hålla med här vid mitt linjen, men pappa tvingade mig att jag skulle springa fram, och sen var han sur på mig flera veckor för att jag inte hade gjort mål, utan jag hade bara varit där bak som tränaren sa. Ja, det är ju bara idiotiskt givetvis. Det kan man inte svara något annat på. Men alltså, det är ju, till att börja med, när vi pratar elit så måste vi hålla isär begreppen. I fotboll, det som är elit, det är allsvenskan, superettan och damallsvenskan. Alltså det som vi pratar mycket om, det är för tidig specialisering och stor okunskap om hur saker och ting hänger ihop, givetvis. Sen KG sa att det var ett ledarproblem inom hockeyn. Är det samma i fotbollen, tycker du? Är det ett ledarskap som brister i många föreningar? Ja, så jag tror att vi måste vända oss till alla vi som är i idrotten, både ledare och föräldrar. Jag tycker att ibland så är det till och med omoraliskt att stå och kanske se saker som händer och inte ingripa. Det handlar om alla vi vuxna som när vi ser sådana här tokigheter så måste vi liksom säga till, så här får det bara inte vara. Hur får man till den kulturen i föreningarna där man har en nolltolerans för sådana här saker, oavsett om det är ledarna eller föräldrar eller någon annan som utsätter barn? Och förändra, tror jag, en syn på lärandet och en syn på... Alltså, som jag var inne på tidigare, att vi vet ju det att de som blir duktiga i idrott, ofta i fotbollens fall, så är det ju ofta att de kommer från de här små och medelstora samhällena där man lever sin idrott. Det kanske inte finns så mycket annat som konkurrerar heller, men alltså att man håller på väldigt mycket och man får göra det utifrån sina egna förutsättningar. I Stockholm tycker jag många gånger här alltså att man börjar att prata om elit och man börjar prata om att bli bra alldeles för tidigt. Barnen ska inte behöva ens fundera över de frågorna. De ska få hålla på med sin idrott. Mm. Bra, tack. KG, vilken åldersgrupp är man i när man börjar med sin juniorsatsning i hockeyn? Ja, i Djurgårdens fall då så är man det året man fyller 16. Det som vi kallar J18, det är också då man söker in till vårt hockeygymnasium. Mm. Men jag skulle
vilja flika in lite också, för jag tittar väldigt mycket tillbaka när jag var barn och det här med spontanidrotten och hur man då lekte på gatan och åldersskillnaden mellan de som lekte kunde vara nästan 10 år. Idag så känner jag, trots att vi vet att en kille i 12-årsåldern kan det skilja nästan 3-4 år i både fysisk och mental utveckling. Samtidigt så skapar vi hela tiden regler i vårt sätt att organisera. Att det är svårt och nästan omöjligt i vissa fall, framförallt inom hockeyn, att jobba över åldersgränserna. Mm. Med stängningar och man får inte vara med där och så vidare. Återigen, är det ändå som är fysiskt eller mentalt efter, ja, han hamnar på efterkälken för det finns ingen väg för honom, utan återigen då blir det anpassat till de som är längst fram och kanske har i dagsläget den både fysiska och mentala mognaden. Hur kommer det sig att ni satte 16 år som undre gräns? Ja, det har egentligen med att göra att vad vi vill vara aktiva, för jag hävdar fortfarande att ju längre du kan vara hemma på mamma och pappas gata och spela och idrotta, desto mer har du tid att idrotta istället för att sitta i en bil och kuska runt i Stockholm. Det är jobbet som det är. Och sen har vi en ungdomsverksamhet som vi ska bedriva enligt bra former, men det finns inget egenvärde för oss att vara längst fram där, utan återigen, för oss elitverksamhet, nu är Djurgården i Allsvenskan då, men för oss handlar det om att rekrytera spelare och utbilda dem på juniornivå till att kunna bli framtida elitspelare. Och I artikel 1 i barnkonventionen så är definitionen att man är barn fram till att man är 18. Hur kommer det sig att idrotten har satt andra definitioner på när man hamnar i elitsatsningen där? Ja, då får du väl gå och fråga Skolverket också, i och med att det handlar om att söka till ett idrottsgymnasium där det finns regler och normer och sånt. Och då är man inne i elitsverksamheten. Och då har man gjort ett val. Då kommer du in artikel 12 också, att barnen har inflytande själva att bestämma. Det är en av de fyra huvudbultarna i lyft också. Precis, och som sagt, gymnasievalet är ju frivilligt. Man behöver ju inte enligt lag gå på gymnasiet. Så är det. Hur mycket får barnen vara med och inflytande och påverka hur träningen bedrivs och hur mycket och vilka former? Vad ska jag säga där? Att en hel del, för i slutändan så handlar det på samma sak där. Vi ska utbilda och utveckla en individ till att nå sin potentiella nivå. Och då är det viktigt att vara delaktig. För i slutändan så vill vi att de ska vara självgående individer som lär sig ta ansvar. Inte bli ett får som följer flocken. Mm.